Vad heter du egentligen? Gerd Andersson. Du känner Maja i Myrum? Va? Du känner Maja i Myrum? Maja. Ja, jag känner henne. Kan du måla du också? Du jobbar som sjuksköterska, sa du, eller? Nej, sjukvårdsbiträde, biträde. I Karlstad? I Karlstad. Var det fint att jobba där? Ja. Hur många år jobbar du där då? 10 år. 10 år, ja. Ja, det är fantastiskt. Ja. Vad tycker du om sjukvården idag? De klagar så mycket alla vägen. Ja, för min del tycker jag den är väldigt bra. Ja. Alltid när jag kom in så har det varit jättebra. Går det här i Avvika då, eller? Ja, och i Karlstad har det också varit bra. Ja, okej. Okay. Jag har varit goda erfarenheter. Så vi ska inte lägga ner sjukhus i Avvika, det måste vi behålla. Ja? Vi ska behålla sjukhus i Avvika. Ja, absolut. Ja, det är klart det. Ja. Du kom från Klässborg, sa du. Ja. Tar du bussen där? Ja, bussen. Finns det någon affär i Klässborg? Affär? Ja, nedlagd. Det är fruktansvärt. Ja, ja. Nedlagd. Vad ska vi göra för att få igång Klässborg så de kan få affär? Vad ska vi göra där? Det finns inga jobb. Nej, men de som bor i Klässborg, de må... Det är många äldre som bor där. Vad gör de för att de ska få mat? Hur får de mat i då? Antagligen har de väl hemsamariter som kommer och hjälper dem. Och så kan de ju beställa från någon affär. Och de kan det alltså? Ja. Vad kostar det för hemkött då? Va? Vad kostar det för att få hemkött? Det blir dyrt i åren. Ja, han är Grava. Ica, han kör hem. I Grava, det är lång väg det ju. Ja, men han kör hem bara. Oj. Men de kan ju beställa från Arvika också. Det kan det, ja. Det finns väl alltid någon som kör hem, det tror jag nog. Ja, du ska ta bussen hem nu, ja. Ja. Vad har du gjort i stan nu då? Har du handlat i stan idag? Handeln är bra mycket. Ja, jag har mycket, ja. Handeln, kaffe, mat och allt möjligt. Vad gör du på dagen hemma då? Ja, jag har en hus och har en djur. Du har helt hus, ja. Har du trädgård och allt möjligt, trädgård? Ja. Vad ska du ha i, ska du odla någonting i sommar? Ska du odla någonting i? Så ja, det är väl det. Men jag går alltid ut på morgonen. Ja. Jag på morgonen. Jag var klockan på regningen 7:45. Så tidigt, ja. Och i morse kom katten 7:30. Ja. Hon känner på sig ja. Klockan är. Okej. Okay. Jag tänkte att vi ville ha mat, men det var rätt, utan hon ville att jag skulle gå upp och vara uppe. Vad spiser du för att bli så pigg? Du ser så glad ut alltid. Vad gör du? Ja, jag dricker kaffe och äter smörgås och sen kokar jag lite gröt. Men du ser ljus på livet. Jag alltid var glad du. Ja, jag är tillfreds. Men jag tror på Gud. Ja, det gör jag. Det ja, det måste man. Går du i kyrka också kanske? Nej. Nej, det behöver du inte gå i kyrka för det. Jag är med i Jehovas vittne. Ja, det har jag. Ja, vad sa du? Det har ingen betydning. Nej, det bestämmer. Jag har respekt för oliktänkande. Ja, det är upp till dig. Respekt för alla. Och de som inte tror också. Vad tycker du om politiken då? Ja. Politikerna så. Eller sjukvården klagar ju för att det är så lite folk. Det var inte tid med patienter. Och nej. Sen är det ju det att... låga löner en del och alla hemlösa som inte har någonstans att bo. Ja. Vad ska vi göra med det då? Ska vi satsa lite på att bygga lite bostäder. Vad tycker du om all skatt och moms som folk har idag? All skatt på all moms och avgifter och allt det där. Vad tycker du om det? De gamla har så mycket avgifter och skatter. Det är ju de som har mycket som har mer. Och de vill ha mer. Ja, det vet jag. Mycket och, vill ha mer. Ja, men där får du god tur till Klässborg då. Ja, och tack för att du finns, tack för att du finns. Ja, tjusigt kläder. Ja, tack. Jag får lite en annan använda. Ja, sånt sådär. Att inte alla är lika. Alla lika? Det är bra att inte alla är lika. Ja, sant är det. Jag tycker. Tack så bra, tack. Ja.